är automat stående på startplattan. Ska vi se hur denna går, ett nybygge som kommer ut. Ja, inte riktigt bra i starten. Istället är det 102 Martin Olsson från MK Ramunde. Bakom där Pio Andersson. Det är väldigt station vägen Audi. Och så stannar på sig med som det där. Sedan har vi då Johan Runesson från Emodalen Tempo i sitt häftiga bygge där bakom. Men att matväxlar, ja, då får han lite rök där. Kan det vara topplåtspartierna med kyla slang som har gått i. Hoppas att han lägger en rök i nummer 1000. Han kan lite ring på det här sen. Man vet aldrig, vår femteplats i alla fall. 148 från den på kyla. En liten omkastning då om tredjeplatsen. Pierre Oberg är fortfarande försvararen. Han försöker ju vara fortfarande här och ta sig förbi. Han lägger ju en dimma utan dess like. Uppe i ledningen så har vi också fight mellan Eoli Andersson och nummer 102 Martin Olsson från MK Ramunde. Han var på smakande lite på första platsen. Eoli Andersson när vi backar ner igen med sin Audi. Vi ser om han gör ett nytt försök. Vi hänger ut en teknisk flagga till nummer 101 från Johan Lindersson.